Uppgift nummer 22. Carolina häller upp en kopp kaffe i ett rum där temperaturen är 20 grader Celsius. Hon mäter kaffets temperatur direkt och därefter varje minut under de första 5 minuterna. Carolina anpassar sedan en matematisk modell till sina mätvärden. Som ni ser här, temperaturen i tiden per minut då. Då har vi den där. Bestäm temperaturen hos kaffet då Carolina startade sin mätning. Så det betyder det är ursprungstemperatur. Så det är 95 grader Celsius. Bestäm hur många procent temperaturen hos kaffet minskar per minut. Det betyder, kommer ihåg, I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Den här A här är exakt samma som A är lika med E upphöjt till negativ 0,039. Det var den. Så om ni kan räkna den här, A blir det ungefär, jag kan visa min skärm då. Så ser ni min skärm så har vi Shift LN, så det är negativ 0,039, så det är. Så har vi 0,96. Så har vi, om vi gör så här, ett det här med, det var, ni ser inte det. Jag tar en annan penna. 0,96 då. Om ni gör så här, 1,0,96. Så har vi 1,004 då. Men vi har ju, vad fick vi? 2 då, om vi 62. Så har vi 1 subterrum 0,962. Så har vi 0,38. 38. Och det är ju 0,038 förlåt. Och det är ungefär ju cirka 0 där. Cirka 3,8%. Så, det är problemet där. 3,8%. Carolinas modell stämmer väl överens med verkligheten i början. Utvärdera hur väl hennes modell stämmer överens med verkligheten över tid. Så om jag kan visa min skärm där igen och tar vi graf där. Så att vi ser, jag har ju delete handlat någon gång. Så har vi 95. Shift LN. Så har vi negativ 0,039. X då. Så. Om vi visar där. Lite. Auto där. Så att vi ser på riktigt. Så under tid så räknar man att det blir mindre än 20. Som ni ser här. Det är närmast 0 ju. Så. Närmast 0. Det är den som är problem med den här modellen. Hon har inte tagit hänsyn till områdes eller omgivningens temperatur. Den skulle vara gälla. Det skulle här gälla när T är lika med 20. Den går aldrig till 0. Det är den som är problemet med det.